Oh nice. Vad är det här för vapen? Jag har Wolverine, jag har Wolverine. Jag vet inte vad jag har. Jag har Groot. Jag har... Jag har hans... Jag har She-Hulk. Och jag har bollen. Ah, jag fick jättedåliga vapen. Okej, okay, YouTube. Förra matchen då fick jag bättre loot. Då fick jag Iron Mans grejer och den där Storm-tornadon. Men nu fick jag lite sämre. Jag tror jag fick Isaks loot. Oj, vänta, jag har någon till. Jag har... Dooms mystical bomb har jag. Ska jag köra på honom? Enemy spotted. Lucas, hur kan du dö? Han har fått med ring och tagit 1000 damage. Ja, vad heter det? She-Hulks stuff. Han har fått den. Aj. Oh, cracked. 80, 60, 60. Bra, Isak. Du gjorde inte jättemycket, men jag gillar det ändå. Ja, jävlar! Vad fan gör du? Släpp mig kebab! Ja, jag suger med bomben, alltså. Men döda honom då! Ah, shit! Hammar jag. Åh nej, vi får inte förlora, hörni! Oj, jag dödar Fizzy! Gick jag en diss track mot honom. Fizzy vs Team Lavi, liksom. Oj! Alltså, jag är bra med handskarna, alltså. Shit! Det där problemet låg på mig, han sticker. Jag kör på honom med grutbollen! Han är så låg efter honom! Akta Lucas, akta rygg! Jag tar han! Jag dödade, Isak dödade han! Nej, precis, de vann! De vann för att de hade första killen. Döda. Jag går ut på vägen. Åh, träffar med Tors! Det är bra med Tors! Åh, jag träffar honom i luften! Hörrni, jag flyger! Jag åker bara runt för att vara händer. Vad gjorde du nu, Isak? Jag tillstilade. Ja, jag märkte det. Hörrni, kolla på mig! Nej! Stormen! Ah, shit! Vart är de ens? Jag har skjutit ut den i stormen. Vart är de? Åh, nice! Se dödan i stormen. Hörrni, kolla, nu ska vi testa med junibilen. Hur långt kan junibilen ta sönder? Okej, test med Lucas. Han landar på mig. Okej, ni dödar, okej? Jag fixar test. Nej, Isak! Jag sköt ut den i stormen tror jag igen. Isak är dum. Han förstör min grej. Nej, det finns inget harm effect. Nu är jag arg. Junibib! Bam! Ut i stormen med dig. Jag vill ha killen, alltså i... Oh, det där var en snygg! Torshammare, alltså. Nu ska jag killstilla dig, Isak. Fuck! Isak är bara killstilla för mig. Jag har leker. Han är cracked. Sådana här julmiden. Yes! Säg inte killstil åt det där. Vad har jag? Jag har gomgantlösarna. Det här är inte jättebra, men det går att funka. Vad är det här? Vad är det där för något? Vad är det här då? Akta! Akta, Isak! De får inte ta första killen. Träffa jättemycket. Yes, vi är första killen. Nej, jag vill inte vara Groot. Nej, jag hjälper till. Jag är Dr. Doom. Sorry för killstil. Aj, yeah. Lucas dog. Jag får inte göra. Jag har fått 1000 damage om du står bredvid dem. Jag har 5 kills, by the way. De når inte jättelångt, Tors. Mjölkniga. Sorry för killstil. Du har 2 med
titta dig fulten, titta dig fulten. Jag ska dansa, jag ska dansa. Döda den inte, Lukas! Okej. Jag ska döda. Du ska nästa ju. Jag dödar defaulten igen. Ja, jag gillar Tors, den är bra. Eller Sivar, som är så jäkla skarv. Ja, men Groot! Ah, jag sköt sönder min Groot-boll, taskigt. Nej! Han har Wolverine! Jag flyger iväg från honom. Doom är ändå ganska effektiv med Wolverine. För han kan hoppa upp i luften. Ah. Det går bra, det går bra. Vad är du här? Va? Ah, kommer vi inte leda oss båda? Oj, kommer vi in eller inte? Det här är spännande! Jag dödar botten! Jag dödar defaulten! Jag älskar att döda defaulten för han är så dålig. Alltså, vi ledde stort över dem. 22-12! Jag brinner i döden! Let's go! Och superhjälte! Nice! Men han har den fula superhjälten, man ska ju ha ankan. Surfer, Iron Man, jag fick båda saker. Aj, det är dåliga. Jag har tre Iron Man saker. Jag hjälper dig. Jag vet inte vad det hjälpte, men det hjälpte säkert. Shit, Iron Man, sluta! Jag hoppar till er, okej? Varför kan jag göra så här för? Jag kan rulla runt! Lukas, titta på mig, jag rullar runt! Spring! Lukas, testa ifall du har, vad heter det? Vad heter det, den här lilla? Nej, jag vill säga, ifall du har She-Hulks krafter. Testa tryck L2. Åh, jag dödade Recon-experten. Jag kan rulla runt och döda. Lukas, testa att trycka L2. Gjorde du det, Lukas? Ja, men det är olika saker. Jaha. Isak är väldigt tyst. Jag har ut i mycket. Isak. Ja. Jag är koncentrerad. Du är alltid tyst när du är koncentrerad, jag fattar inte. Nej, kom av dig då! Ofta de bygger pyramider. Ja, jag som bygger pyramider. Ja, ofta du bygger pyramider. Jag vill kasta en bomb på dem, tror de gillar det. Ah! Nej, fel! I'm Groot! Ah, jag dog. Men ni dör inte! Aj! Jag täcker han! Jag dödade den. Nej, sluta Groot! Jag kan inte använda gasen på den här. Jag är jättekoncentrerad nu. Bra! De kommer här! Ja. Landar de på huset?
Ah. Nej, jag dog. Nej! Alltså, de är jättelåga alla. Men ni gömmer oss i kampar. Nej, det är jättedålig idé. Sluta shadow chase Chaos agent. Chaos agent. Jag dödade han. Jag gillar den där Chaos agent. Akta djävulen på mig, djävulen på mig. Hjälp mig. Aj, de drog mig. Ni får inte dö så jättemycket hörni. Yes. Sitt ner i båten. Det är en 2P deras skin som lukar för. Ja, nu vinner vi här. Det var en god jämt. Åh, jag dödade han. Ser vi finalen? Är det en final nu eller? Ja. Och fischlik! Palda 08. Och vi mötte 09 och 08. Nice. De där måste vi vinna. Hörrni, vi mötte en konstig Arvid och en konstig Lukas. Let's go, riktiga Lukas och riktiga... Isak, du får hitta Arvid nu. Riktiga Lukas och riktiga Arvid. Åh, oh, nu fick jag något helt nytt här. Jag fick Iron Man, Silver Surfer. Ja, jag fick... vad är det som händer? Jag fick Iron Man, flyggrej och Univimon. Vad är det här för något? Men vad är det här för grappling hook? Ja, den där, den är skitlig, jag drar. Det är Venoms grappling hook, William, tror jag. Aha. Fast harpoon ska jag kalla den. Men det var det här för storm. William, det är Black Panthers sköld. Kom igen, jag vet inte hur man använder de här vapnen, men let's go. Ja, den. Nej, jag hann inte skjuta. Åh, jävlar. Jag har skadat dem jättemycket. Jag har sniper. Kom igen, bar. Jag gillar min sniper. Vi måste vinna det här, hörni. Nej, han var 1 HP. Kom igen nu. Vem var första killen? Nice, vi. Ah, jag träffade hans Thor. Jag tänkte hur man använder de här. Sluta spamma oss. Yes, jag dödade han. Där. Nu går det bra här. Bra Lukas, Elisa kvar det. Det är nu ni tillställa mig. Ja, jag har killstillat ganska många av er. Jag har 18 kills. Vad gör den här? Jag dör i stormen! Jag fattar inte ens vad den där gör. Alltså han är jättelåg. Åh jäklar, jag flyger! Ja men... Vad är högt upp här? Ja men vi måste döda dem nu, hallå. Fisken är låg! Fisken är låg! Jag kommer och döda fisken. Men vilket kul! Ja, vi måste döda fisken. Han är vit. Aj. Jag har gjort dem låga i alla fall. Nej, jag missade sniper. Han är inte leder nu. Vänta, vad gör ni? Ja, yes, jag fick han. Hjälp mig. Och bra! Bra, Lukas. Det här hjälpte mig väldigt mycket. Åh! Oh, nej! Uppe! Aj. Han är jättelåg, den här snubben är jättelåg. Du är jättelåg! Åh oh, nej! Bra, Luke, Isak! 150 på fisken! Det här är en stark final. Åh, nej! Okej, jag kommer reacha ifall jag inte vinner. Åh nej, jag kommer förlora! Jag sköt ut den i stormen.
Det här är viktigt. Nej, inte fisken! Fuck! Överlev! Då inte snälla, då... Då äter jag upp mina strumpor, alltså. Fast jag vill ju göra det till mig. Vi vann! Woo! Victory! Men hur många kills fick ni? Jag fick typ 22, typ. Vänta. 19 fick jag. Jag fick också 19. 30 assist! 30 assist! Jag fick 21 kills och 27 assist. Ja, då har du på boys. Yes. Vi kör igen.